Dubbelpunka på MRAP. Och telefon, spring, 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 spring! Oj, vad fan? Knappen också. Jag vet inte om det var ID på den. Jo, det var ID, den ringde precis. Han drar på mig trappan! My squad. I don't. Again, how do I? I don't even know how to promote other people. I'm so lost. I'm so lost. CSR bil. Kör ner. Jag har bara en känsla att jag dö. Ja. Jag också. Varför klickade jag på den här knappen? Hej Fredde. Hej, jag är på här. Det är lite roligt. Oho! Jag har ett par bra bilar på båda bilarna. Där kör de på första minan. Dubblarna fast där. Ja, fiender i huset här. Det bara kör förbi. Inga miner, för då skulle jag köpa på dem. Fan, det har jag inte tänkt på. Skriker till om vi ser dem igen. Brinner höger om er där andra bilen. Jag ser inga bakom. Vi kör av snart. Rå fram, rå fram, rå fram, rå fram. Skjut rakt fram. Då är det gott. Ja, spräng den här när ni kör förbi den andra bit. Jag tänker ladda om nu. Tråkigt. Den brinner den. Mysigt. Glöm era fordon. Inte på samma ställe som jag gör. Cool map. Yes, ja. Det är ju en crow vi kör i här, vi kan ju använda den om vi vill. Ah, okej, okay, jag kommer inte köra, då får någon köra. Ja, solröran, det är lugnt. Ja, vi bannar här, jag ska. Fredde, efter du la rallyn. Ja, du gjorde det, ja. Ja, du gjorde det, kung. Jag har mobbat det. Får du komma vägen nordöst, där gick ju sajt. Jag hade inte använt det. Skallskåren. Ja. Rough mark. In i kapp nu. Leta efter rallys hubs och sånt. Stora kraft till hållet. Så är det scoutkaren, accurate market kommer nu. Ja, när ni är i kapp letar ni efter hubs. Skyttar österut också. Tight. Friendly Bradley kommer. Helvete vad många det är borta är det något, lätt. Ja, nordöst är i kapp, det är i kapp. Minst 10 pers. Längs på vägen, där då. Crow in dit. Emil dussar in i kapp. Valle Kiva är på hållet borta från oss. Försöka, ja. Vi försöker snatchera objektivet innan de kommer hit. Vi kappar. Skit i norr.
De pushar nordöst ifrån. Huvudvägen. Det kom bra mark, eller? Inte ut i kapson, Dussan. Jag är i kapson. Bra, du vill kolla bara. Mark, tak. Ingen skottläge på han ligger nu. Ja, det är på Bravo. Öst, det kommer mycket här från Rumain. Fee mortar. Stay alive, stay in cap. Vid MRAP, kasta granater på mig. Jag vet inte, MRAP. Ja, du brinner. Precis norr om. Och det var han som sköt mig. Jag kommer försöka ta mig hit, lägga ner rally. Markör. Jag ligger om någon kan flytta, om någon kan flytta hem här dit. 100 sek. KSP håller vägen med kyrkogården. Han är nordöst. Tech är någonstans vid movemarker.
skarpskytt någonstans. Jag har bara dem för 20 sekunder. Bra, fortsätt så. Annars om ni har motstånd via attackmarkör, tryck det mot det nästa. Se där. Ja, där är nästa. Tack så mycket. Gröna är det. Tack, det är så hem. Hålla tanken. Det vi tar den södraste bron, så jag är lite blyg. Det kastar du grunnat på mig precis. Nej. Ja. Jag såg det var bra. Ja, ja, ja. Det var supermånga där inne. Det måste vara någon. Emil, du har fi på vår här söder om dig också. Min telefon nu. Någon på patch av varandra. Försök hoppa i kusset, försök hoppa i bilen där och komma till oss. Dubbel funka på MRAP. Och telefon, spring. Oj, vad fan. Matten också. Jag vet inte om det var ID på den. Jo, det var ID, den ringde precis. Han drar på mig trappen. Jag in den. Nej, jag tar upp det. Lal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 
Kom då kapten, fy fan! I'm on my way. Alright, let's go. It's time for the... Sitter på hustaket där uppe på flagg, grabbar.
Det är stort tak i den här skiten. Ja. Jag höll på att ramla över dem. Vart är det en e-klapp? Jävlar. Vi har tech i här. Här blir disabled. Sektionen. Fan vad roligt vi kommer ha. Tech i nordöst, eller Logi. Ja. Se om jag kan hitta någon i den här jävla stan med drönaren. Klar. Ah, follow the techies. Alltså, hela
hela laget spånar rakt norr om mig. Det är så mycket folk. Norr om Magic och vars är vår vackra. Jag är på flagg. Ja, den hubben ja, den hubben. De springer på andra sidan det huset upp emot nians piler. Alltså det. Behöver ni ammo eller? Springer mot vår hub liksom. Commercial District nästa. Försök röra rest. Vi kan nog lämna dem bakom oss. Ja, det är bra. Nej, de är där. Ja. Men vi kan en tunnelsystem här. Vet du det? Vänta, vänta. Svarma den där snabbt. Tackar. Ja, fan vad snyggt. Sexigt. Vad bra hubs de har lagt in. Mm, jag har lagt upp det bra där. Det är inga hubs med airstriker då. Det är bara en minut kvar. Måste airstriker då, snabbt! Gubbe på motorcykel, Marker. Go for it. Dussan, checka byggnaden här för hub då. Ja. Den där... Var på den där markören där? Torgy-markören. On it. Main Street. Då. Det sandar fienden norr om dig. Jag trackar fientlig moppe! Skjut, skjut! Det ska vi köra! Skjut han! Han är död! Vad fan gör Sittan? Sittan jävla dom! Vad fan gör han? Hit på en moppe. En utslagen moppe. Ja, vad lambda coax. Vad i helvete. Han kör västerut. Men söder om den här hubben. Kapten. Det är en del fil. Öst, stora moské-grejen kommer de ifrån. Okej. Han rör sig mot kappen. Här är nästa. Vi jobbar oss ditåt. Oh, I think you would have heard. He's buggy.
Vi är framför oss, öst. Ja. Armor tech är nere. Skytten dödade den här. Ja. Gunner's dead. Jag och Cube kör tunneloperationen. Ja, snyggt jobbat pojkar. Skickar gubbar. Ja, det är här, passar. Rit över. Koncentrera dig på basar igen. Till och med dads är full. Sisa gärna till och med dads är full, okej. Ja, men vad det går med till nu? Ja. Du kanske lever på det. Ja, ni har... Tack då, oss. Sjukt många som har köpt spelet. Det är kräp på varenda jävla fall. Fruktansvärt mycket nobs. Ja, jag tror fan nästa kapp måste nästan. Det är fint att springa dit mot mosk. Kapten, in i... Men det är lite nära. Kappar väl inte basar just nu, eller gör det? Jag tror vi behöver fler på basar. Ja. Jag tror jag är mortar. Nej, han kryddar i. Kåret har mors, eller? Artilleri och allt, men det verkar som att vi inte hade... Oh. Nice. Fell to death. Går du skjuta igen? No, yes, yes. Jaha, klart. Carl, how many best do you have? C3? Nej. Där du. Spang från nordost. Gör gott. We need a medic here. Såg inte någon jävla dukar. Nej, men vi kan få stridsvagn. Stridsvagn nordost, då vet supply track utskjuten. Han försökte köra in i mosk alltså. Tack ja. Jag har slipp. Träffat han med stridsvagn. Tunnlar pojkar, man kan komma hit genom att gå in där. Ja. Om ni vill göra det.
Rickard, in i kappen. Valle, ja, Valle kanske inte, men alla andra in i kapp. Jag har förstått, kommer vi i kub? Reloading. Stop, just out. Street's fucking dead. Vi kappar fortfarande inte killar. Enemy tank down, enemy tank. Oh, jag skriker på 8 och 5 och går in i kappzonen. Oh, fan. Det ska bli skit nu med man. Men det är hit. Kan vi få en mörk? Bra. Så det tog jag. Ingen fara. Jag är inte beredd. Jag är inte jag heller. Okej. Är det terrorist på tak? Ja, ah, nej. Ja, jag får gå in och skjuta folk! Okej, okay, jag healar dig medans. Tack. Gud, jag ska försöka, men jag vet inte om jag hinner. Nej, det var 10 sekunder. Jävla skit. Ah, fuck. Det är Fallujah från nästa år. Ja, ja. Alltså lite. Smarty, smarty, smarty. 50 smarty. Nej. Jag vill köra Cora igen. Smarty evasion. Okej. Cora. Ni är nya laget ut i USA. Skyttar. Bakom dem. Efter barrage slut, tryck norrut. Vart var det tunnelingången var nu igen, Fredrik? Där är en tunnelingång, fast jag vet inte, vi orkar, vi trycker bara över gatan egentligen. Ja, jag tänkte jag ändå nära så jag tar den vägen. Norrut på dig här, norrut! Så vackert med barrage på en moské. Kommer det stå anti-muslim US military goes mosque. Nice, nice.
Very nice, yes. Det där gick överraskande bra alltså. Är bara laget så jävla fiendelaget så jävla dåligt. Vems försvar ju. Ja, jag skulle säga det ju. The fuck? Ja, för att ta sig vidare i under tunneln där så måste du bygga någonting för att komma upp till den. Nej, men det finns en trappa där. Inte höger så var ett rum som var konstigt. Det fanns en trappa. Nej, men det är stegar. Fast du kan inte klättra bara. Ja, det kan det. Du måste bara försöka. Mm, okej. Okay. Ja, bra, då vet man det nästa gång. Man måste få krala och sånt. Jag försökte lägga rallypojkar, men det gick inte. Jag undrar om man kan slamma in en lodge i blå maskerna. Nej. Eller ja, Magic. Möt mig vid marken. No clue. Tack, Magic. Magic! Va? Meet me at the marker, ja? Yes. I'm gonna drive this bitch through all the roads. Did you get a step up? Nej, det går inte, men här borta går mätten där. Spela följa John här nere. Det är en boss. Ja. Här kör vi. Let's go, let's go. Vad ska du heala eller? Ja, häng med nu för att annars kanske ni missar en sväng eller två. Tackar. Fan vad mysigt. Ja, får man lista ut. Vad stört jag vill inte ha. Oj, hur var det? Ja, tokar nog stå i. You know the way. Men jag kommer springa fel någonstans. Stanna mitt i tunneln eller? Vad fan? Dussan. Vi stannar upp här. Vi kommer inte. Ja, där. Nu springer vi förbi en öppning, inte den öppningen. Ja, vi kommer komma ut här borta. Skjuta GRK så här. Nej, norr om, jättenorr. Sneaky beaky like. Jag lägger en rally. Var är det? Ja, här framme. Så om du går väst från rallyn finns det en till uppgång på den här sidan. Future information. Ja, då skaffar vi stammarna, redo att göra uppsittning. Wow, så heter det, jag lovar. I know these things. Let's go. Surprise, motherfuckers. Kom! Fy fan, vi har med ett skor upp, säkert. Nere. Här är nere. Flera. Fick dem. Jag kollar tonen. Den är ute. Jag tog en granat.
Spåna inte på rally, jag följer just ner på kartan där. Tumpen. Hejdå. Oh, där låg han där. Ja, yeah, prova många på taket. Ja. Det kan jag göra. Kan jag lite creeping? Jag kör bara mot main. Okej, okay, vi har styrka som skärmar av main just nu. Har ni klärat taket eller? Ja, håller på våran. Det kan han se student nu. Alltid commander också. Okej, jag får en medic till tornet på sydvästra hörnet. Ja. Tack, tack. Gå väg. Nere på nordvästra hörnet. Oj, en timme, fuck. Medic bleeding. Ja, det har gått bra. Ah, oh, I just killed myself. Oh, yeah. No, I did not. Fan. Jag just fell down the mosque to save you. Ja, men jag tänker om det inte går bra en gång. Fan, vad länge man måste hålla på. Se hur mårt rabben är för fientlig alltså. Nu skickar jag gear på. Ta ju helt på den, jag kan vinna över Emil. Klagst upp i tornet här alltså. Det funkar ganska bra. Det är jävla cancer. Fuck yeah. Snyggt. I killed somebody. Incredible. Fyfan. Oh my god. Det var så mycket förr. Jag är jävla ytan. Gillar ni mitt artilleribarrage? I'm so proud of myself. Till PTSD.